Jag tror aldrig att jag varit med om något liknande. Socialdemokraterna visar nu öppet hur illa de tycker om människor, inte minst de människorna ute på landsbygden. En socialdemokrat står i bokstavligen Sveriges riksdag och hånar de människor som behöver använda bilen för att få livet att fungera. Det är alltså så här Socialdemokraterna ser på svenska folket. Titta här. Därför bekymrar det mig att det brunblå samarbetet väljer att gå fram en skattesänkning på drivmedel samtidigt som vi vet att en tredjedel av utsläppen kommer just från transportsektorn. Man kanske kan tycka att det är behjärtansvärt att de stackars människorna som bor där, där bilen är det enda alternativet får lite billigare kostnader för att fylla tanken, men med handen på hjärtat. Ska vi ha en fossilfri fordonsflotta till 2030? Då måste det finnas ett kraftfullt omställningstryck. Vad är det hon menar med de stackars människorna som bor där? Det är svenska skattebetalare hon pratar om. Det är människor som sliter varje dag för att betala din oerhört höga lön. Människor som du ska representera. Människor som behöver ta bilen för att få livet att gå runt och du står alltså och hånar dem i Sveriges riksdag. Du pratar om handen på hjärtat. Vad fan är ditt hjärta? Familjer som behöver ta bilen för att lämna barn på skola och dagis. Människor som behöver ta bilen för att kunna arbeta och betala skatt. Den skatt som återigen finansierar din höga lön. Du, och du hånar dem. Du säger stackars människor. Det blir mer och mer tydligt hur socialdemokratin struntar fullkomligt i allt och alla så länge de får sitta kvar vid makten. Och Jag förstår att du själv inte bryr dig med en lön på 70 000 kronor i månaden och inte behöver åka flera mil med bilen till ditt jobb. Men ni försöker inte ens. Ni försöker och ni låtsas inte ens att bry er längre. Samtidigt pratar ni om socioekonomiska faktorer. Ni ska bygga fritidsgårdar och allt strunt ni öser våra skattepengar på. Men vem ska betala för detta? Vem ska kunna jobba i det här landet när det kostar en förmögenhet att köra till sitt arbete? När människor tvingas ransonera i slutet av månaden för att man måste tanka bilen. Vad gör ni för dessa människor? Jo, ni hånar dem och ni väljer också att tacka dessa hårt arbetande människor genom att gång på gång straffbeskatta dem. Ni sitter på era höga hästar och pratar om att vara på rätt sida av historien samtidigt som ni hånar hårt arbetande människor som bär upp det här landet. Ni har svikit Sveriges pensionärer varenda år, ni har stund fullkomligt i människor som bor utanför storstäderna och nu står du, Therese Lindberg, toppavlönad socialdemokrat och gör narr av människor som nu inte har råd att köra bil längre och kallar dem för stackars människor. Att ni ens har mage efter alla dessa år vid makten, efter att hon utnyttjat svenska folkets välvilja, att nu också hona och göra narr av dem i Sveriges riksdag. Det är så äckligt och jag hoppas att ni skäms.